här är entrén till Kopparvallen i Åtvidaberg. Där Åtvidabergs FF hör hemma. Inget ovanligt i det. Kanske lite påvrare än normalt för ett allsvenskt lag. Men det är inte ramen som är det väsentliga. Det är laget. Hemmalaget. Det här laget, som vi ska följa i den här filmen. Laget som ibland gör sina supporters förtvivlade genom missar, men som också gläder med vackra mål då och då. Laget, vad är det? På fotbollsplan, Åtvidabergs FF alltså, men utanför. Ja, ett gäng med skilda jobb, som till exempel Uffe Blomberg, målvakt och laboratoriejobbare på Facit. Som Lage Gustafsson, mittfältspelare och verktygsmakare vid Facits kontorsmaskintillverkning i Åtvidaberg. Och Ove Eklund, anfallsspelare, personalman på Facit. Han har hand om korpidrotten och motionsaktiviteter inom företaget. Söla och Knalin Andersson, båda mittfältspelare i Åtvidabergs FF. Båda jobbar kompisar på Facits datacentral. Och Bengt Julle Gustafsson, som svarar för brandskyddet vid Facit och är dessutom tränare för Åtvidabergs FF. Det är hur Julle Gustafsson tränar Uffe, Lage, Ove, Söla och Knalin och deras arbets- och lagkompisar som den här filmen ska handla om. Ge lite exempel på och tips om hur man kan lägga upp ett träningspass när man i träningen hunnit så långt att grundkonditionen finns där efter vinterns och den tidiga vårens träning. Var noga med uppvärmningen. Många onödiga sträckningar har kommit till genom att man inte har varit ordentligt uppvärmd före de mera ansträngande momenten i träningen. Försök att följa ett program som låter varje muskel få arbeta. Och speciellt viktigt är det när luften är kylig. Det här är några exempel. Naturligtvis kan bollen vara med också. Lägg in övningar för att få upp startsnabbheten. Det lönar sig. Snabbast i starten får alltid de bästa chanserna. Spänstträningen och speciellt då vristträningen är alltid viktig. En bra övning för bukmusklerna. Skjut på ordentligt och inga fötter ner i marken. Växla till exempel till att öva startsnabbheten i fötterna och vristspänsten igen. En annan form för att stärka mellangärdet och ryggen. Raka ben. Eller den här. Ta ut rörelsen ordentligt.
Det är inte alls nödvändigt att ha en mängd dyra och komplicerade redskap. En kritlinje duger gott om man vill träna smidighet och snabbhet i benen. Höger fot sätts ner till vänster om linjen och vänster fot till höger. Det här är en bra balansövning också. Och här är ett utmärkt exempel på hur den ska gå till. Ett annat enkelt sätt att träna vristspänst och avsluta med en helomvändning och en snabb start därefter. Det är ett moment som kommer igen många gånger i en match. Se här, ta emot bollen, vänd och starta snabbt. Och så här kan man variera träningsmomenten. Avsluta med en kullerbytta, upp igen och snabb start. Fotboll är som vi alla vet en hård sport. Därför måste hårdhetsträningen drivas hårt. Sträva efter att komma högt upp i luften och tackla riktigt. En av de svagaste delarna är mellangärdet. Här är ett bra exempel på att stärka mellangärdets muskler. Luften får inte gå ur en spelare efter en tackling som tar i mellangärdet. Medicinbollen är ett utmärkt hjälpmedel. Normalt bör huvuddelen av den här träningen bedrivas under vinterträningen, men det skadar inte med några övningar av det här slaget under spelsäsongens träning. Efter den gemensamma träningen kan det vara lämpligt att specialträna målvakten. Spänsträning åt sidorna uppåt. Bäst är naturligtvis om man kan ha en speciell målvaktstränare. Så bollträning. Hur ofta ser man inte att en spelare inte får kontroll över bollen? En bra chans gick här om inte. Det här är en enkel form av bollträning för att skapa bollkänsla. Bollen ska tillbaka till rätt person och rätt i händerna, både med vänster och höger fot. Dribbling mellan koner är svårare än det ser ut. Håll balansen, små och korta stötar på bollen. Den här övningen kan avslutas med skott på mål. Så passningsträning. Slå bestämt på bollen, starta snabbt efter passningen. En annan form av passningsträning. Ropa namnet på den som du ska passa till. Pass på här, bra bollkontroll och en fin nick till en medspelare. Fotboll heter det, men nickningen är en av de viktigaste träningsmomenten. Se till att bollen tar på pannan och styr bollen med blicken mot den som ska ha bollen. Sällan får man stå still och nicka. Kasta upp bollen vid sidan av spelaren. Nicka bollen i famn på den som har kastat. Snabbt upp igen efter nicken. Det
Det här är en bra nickningsövning som också stärker bukmusklerna. Så nick mot mål, två led. Bollen kastas växelvis från höger och vänster målstolpe. Placera nicken. Skottträningen måste givetvis ha sin plats i träningen. Här skott på rullande boll. Det är svårare än det ser ut. Och det märks visst att det är svårt. Vad gör de för fel här? Stödfoten är för långt från bollen. Det innebär att man får för långt steg. Kroppen kommer att lutas bakåt i skottögonblicket. Inget pressat skott. Bollen går över. Gör så här istället. Stödfoten in till bollen. Kroppstyngden framåt. Och du får ett pressat skott som inte ska gå högre än så här. Försök igen. Det är svårt på liggande boll och än svårare på rullande. Träning behövs, inte på att skjuta hårt, men att skjuta rätt. Men fotboll är inte bara att sparka boll. Det är att planera spelet också. Taktisk och teknisk uppläggning av spelet. En spelmall som naturligtvis inte får bli så formad att den inte tillåter fantasi på plan. Det är som bekant två lag på plan och situationerna blir aldrig riktigt lika. Titta här, bollen snappas upp i kortlinjen. Ett för högt inlägg bakåt. Men ändå har laget kontroll över bollen. En fin nedtagning, avdribbling. Inlägg, direktskott. Inget mål, men fin fotboll. Dribbla av en motståndare, det är lite av spelets idé. Försvarsspelarna vid målet. En försvarare gör en utspark. En anfallsspelare möter bollen. Försvararen har sprungit ut för att täcka. Blir avdribblad och målvakten får sin träning. Så dags för nästa försvarare och nästa anfallsspelare. Ta emot bollen, få den under kontroll, avancera, dribbla av, skott på och helst i mål. Två mot en. Här gäller det att dra på sig försvararen och att passa i tid innan medspelaren är i offside-läge. Det ska vara bestämda och hårda passningar. Tre i anfallet. Den som har bollen passar till spelaren till vänster som går in i mitten för att få alternativ till kommande passningar. Passar ut till höger, rush längs linjen och så ett inlägg som antingen bryts eller når en medspelare som skjuter. En eller flera försvarare kan vara med och kom ihåg att utnyttja hela planen. Thank you.
Snabb uppfattning var medspelaren finns, det har man alltid glädje av när det gäller. Som här till exempel. Avsluta träningen som den började. Avspänt. Gärna under sommartid med bad utomhus. Simning är utmärkt som avslappningsrörelse. I träningen ingår också som ett naturligt moment den taktiska uppläggningen inför nästa match. Var har motståndaren sina svagheter och sin styrka? Inte ett diktatoriskt jobb för lagledare och tränare det här, utan ett jobb för hela laget att finna en taktik som alla tror på. Och det är också en nödvändighet att handla på det sättet om man verkligen vill skapa ett lag där träning och laganda utgör två osynliga men värdefulla medspelare varje gång det är dags för en ny match.